till Every Fish Counts. Idag är vi i Norrbyströmmen. Precis, utanför, eller i Borensberg. Mm. Det är ju ett vatten som inte jag har varit i förut, men du har varit här ett par gånger, vet jag. Ja, jag har varit här 3 gånger och det är ju ett superfint vatten. Jättefina fiskar. Klart vatten. Rätt så svårfiskat. Man får klura till och leta lite i flugaskarna. Men det ska vi nog lösa. Det är lite typiskt sommarfiske på regnbåge, ja. Så det är inte alltid så lätt när det är lite varmare i vattnet och så. Men ja, vi har sett lite bak. Alltså vi bor ju här helt fantastiskt med lodgen precis in till vattnet. Och vi har tittat och sett lite längs kanten där i skuggan, så har vi sett lite fina vak. Så laddat tårflugespöna kanske först och främst och så. Lite ja. Nyför, sen lite senare. Vi ser vem som får på första försöket. Ja, vi får se det. Så. Ja, det här ska bli otroligt spännande. Jag har ju sett och läst och hört mycket om Norrbyströmmen i många år, så att det är jättekul att vara här. Så att, ett jättetack Manny till detta. Det ska bli fantastiskt kul. Så att, ja, vad är det vi brukar säga? Every fish counts. Har vi en fisk som jag sett stå och vaka där under träden. Oj, oj, oj. Det var en ovanför mig då. Det var en meter längre fram där. Oj. Träffade du nästan den? Ja. Där ja. En halv meter längre in. Halv meter till. Där ja. Ja, jag ser det. Ja, men det blir bra då. Oh, jag tog! Så fucking sitt också. Högsommarvärme. Kinka, regnbåge. Torrflugefiske. Peter Svensson. Härligt. Jo, hej. Ja, jag lägger ifrån mig telefonen nu. Här kommer jag. Jo, ja. Som ni förstod sitter bra. Ja! Jäkla fin. Han var gutt. Nu har vi båda fått fisk. Det är som de säger, då har man inte stygnamnet. Nej, precis. Åh, oh, så fint han simmar i fasten. Så upp på det vita gapet. Slut. Nej, helt sånt. Kolla på den fisken också. Den jävla fena. Vet inte vad det ska vara här då? Nej.
Nej, helt otroligt. Första vågen i Borensberg och Norrbysömmen. På en liten tåfluga under av Andreas. Ja, man tackar. Han gick upp, gapade stort och högg. Och jag gjorde mothugg och han sitter där. Nu ska han få gå tillbaka. Ja, vilken fin fisk. Oj. Every fish counts. Du kan få en, du måste ju lyfta hela fisken. Ja. Det är lite, ja. Kan du dra upp den i kanten på strömmen, tar du det? Ja, det blir inte lätt. Släpp ner han! Ja, men gud, väska! Åh! Oj! Ta tag i min väska sen trillar framåt. Ja. Ska du berätta vad som hände? Jag såg en regnbåge som stod där i plömmet, precis i västkanten. Stod ensam med de andra. Ja. Så jag dunkade upp nymfen där. Först en gång, sen en gång till. Och sen så följde han efter och smackade på. Ja, riktigt bra. Ja, det är Norrbyströmmen. Ja, det är underbart. Vad är det du brukar säga? Every fish counts. Vi ser om han vill gå nu då. Ja. Det vill han då. Jag tappar den precis också. Ja, du tar hoven. Min tafs gick av igen.
fish in the net. Ha! Vad jäkla gud. Jag drar lite sakta under liksom ytan så och smack. Ta fluga. Jäkla gutt. Den är fin ju. Riktigt fin. Var vill du ta den? Var vill du ta upp den? Jag vet inte riktigt. Jag ska försöka lyfta upp den här. Ja, vad är det? Ja, vad är det? Nej, det är nog bättre här. Ja, ja, han inte går ner i. Nej, det är det. Jag ser det. Nu så. Han gör in det. Ja. Oj, vad fin. Det är ju resans finaste. Fasen, vad fin. Ja. Det är inte alls. Fast klockt. Kolla vad fin. Ja, det är ändå en fisk. Ja. Hörru. Men då funkar det vår taktik den här gången. Liten. Ja, precis. Ja, då får du berätta vad som hände. Ja, vi har diskuterat länge här nu hur vi ska få dem till hugga ordentligt. Vi gick, kom fram till att vi ska köra så smått som möjligt på svart. Så jag hittade en liten knottimitation, storlek 18 kanske. Kastade ut den här så att den driver med den lilla strömkanten där. Och i första driften så smack. Så ta den här finingen, fluga. Ja, det är härligt. Ja, gärna fisk. Kanonfin båge. Kolla här. Prickiga och fina. Ja. Ja. Vi släpper han nu. Ja, gör vi. Tar du bort håven.
Ja, Peter visar vägen igen då. I skymningen. Fin båge, misstänker jag i alla fall. Jesus, vilken skötsena. Ja. Fartuger fisken när det är som bäst i skymningen. Ja. Jag får gå tillbaka. Snyggt. Kom en till. Ja, tycker jag. Snabb på korta distanser. Oj! Ja! Oj! Vilken fena! Ja! Kolla fena! Ja, på jakten efter fina regnbågar. Här har vi ytterligare en kandidat. Norrbyströmmen. Där ja. Simmar det fina fiske. Det är kvalitet, det går inte att säga annat. Jäklar vilka fina. Titta. En liten fulländad varelse. Ja, verkligen. Ta avsiktigt. Här ner antagligen. Usch. Nej. Gå backa upp höga. Ja. Det måste vara tveklöst den finaste. Ja. Och på tott. På tott. Storlek 20 tror jag. En liten myra som knappt flyter. Helvete. Kolla på den gässen. I toppkondis också. Ja, det är magiskt. Se om vi får fram den här lilla flugan också. Jäkla cool tugg också. Jag såg den bara. Vilken fena där med nu igen. Ja. Jag har sett rätt djupt den här. Det kan vara. Ordentligt har han tagit den. Ja, det var en tveksamhet.
du, sitter han i taket. Ja, och där ute också. Det är som en melodi. Är det storlek 100 eller? Ja, 20 typ. Jaha, då släpper vi tillbaka skönheten. Ja, vilken fisk. Otroligt så fin. Ja, kul. Det är en perfekt avslutning på Norrbyströmmen. Ja, det tycker jag. En magnifik båge. Hel och fin i fenorna. En drömfisk. Ja, 2-3 kilo. Toppkondition. Hög på en liten myra. Typ. Storlek 18-20 någonting. Precis här. Där de ska stå. Ja, vad coolt. Det är det vi brukar säga. Every fish counts. Så är det. Ja, det är härligt. Ja. Och sen? Ja, vi sitter och drömmer. Jaha, då har vi fiskat färdigt i Norrbyströmmen. Mm. Det är första gången jag är där. Jag måste säga att det var en otroligt fin anläggning. Det är det. Jättefint och väldigt fint vatten. Fina fiskare. Det är kvalitet. Rent. Mm. Rakt igenom. Ja. Och ja, boendet måste jag säga är helt överväldigad. Det är ju perfekt stuga precis in till vattnet. Ju. Mm. Men det är som du säger, fisken. Herregud vilken kvalitet. Mm. Det är det där. Jakten på den perfekta regnbågen som vi håller på med. Ja, det är det. Ja, och det, ja. Vi har fått många fina. Och en speciellt den sista du fick. Mm. Jäklar vilken kvalitet. Vilken fena bak. Mm. Och så stridig. Och så får de på tåfluga dessutom. Ja. Picken är vit. Ja. Mini. Storlek 20. Ja. De går ut från strömmen och plockar den. Ja, jäklar. Mm. Häftigt att se hela hugget. För det är ju ginklart i vattnet. Man mm. ser ju mm. all fisk. Ja. Det kan vara frustrerande också. Vi hade lite kämpigt där, eller jag hade det igår, men du lyckades ju ta ett par stycken då. Mm. Jag fick någon. Idag var det tvärtom, och det var jag som fick lite fler. Mm. Men, ja, det blir så lite varannan gång så. Mm. Nej, vi är helt klart nöjda. Det är ju i mitten på augusti, det har varit riktig värmebölja. Mm. Igår var ju ja, var nästan snudd på 30 grader. Ja, det måste det vara. Gassande solsken, så. Men nej, pytte små tårflugor. Det var det som gällde. Ja, nej, vi visste att det skulle bli svårt på förhand. Mm. Men ja, vi lyckades rätt bra i alla fall i slutändan. Ja, det gjorde vi. Ja, jag längtar redan tillbaka till nästa gång. Det är fasen alltså. Det är en riktigt häftig anläggning måste jag säga. Mm. Det är lite som man tänker utomlands och kunna se i de här kalkströmmarna som är helt... Ja, men lite Slovenien typ. Ja. Känns det som. Ja. Mini Slovenien. Ja. Det är bra jobbat, Manny. Ja, ja verkligen. Ja, nej. Vad är det vi brukar säga? Every fish counts. Och ja. Då ska vi inte glömma. Det går snabbt. Ja. Ja. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Det betyder supermycket för oss. Det gör det. Och en tummen upp. Och kommentera. Då är vi glada och nöjda. Ja, det är vi otroligt tacksamma. Så. Ja, det är jättekul att det är så många som prenumererar som det är. Men ni får gärna bli fler. Och jättegärna kommentera om det ni tycker det vi gör är bra eller dåligt för den delen. Mm. Ja. Ja. Vi är på en liten miniturné, en liten fiskeresa här. Ja. Så att nu är vi på väg till ett annat ställe där vi... kommer och vi ska inte avslöja egentligen. Nej, det är ett rätt så känt ställe det också. Ja, det är det. Så. Men vi återkommer i ett annat klipp och berätta vad det är. Ja, ja. Tills nästa gång. Vad är det vi brukar säga? Every fish counts.